tillbaka. Och det säger jag också till dig, Jimmy. Tack! Eller Jimmy. Är det med på att du byter namn när du kör över Öresundsbron? Ja. Då heter du Jimmy, då får du ett DJ. Ja. Här står vi och står. Som ni hör, min hals är inte jättebra fortfarande. men, så är det. Jag kanske ska sluta slå dem här i backen för det låter hela tiden. Så. Jag lägger dem där. Ja. Du står och viftar med ett element. Ja, jag gör det. Det här ska vi inte skruva upp idag. Men jag har varit och hämtat det i Malmö. Och det är tänkt att det ska bli vår värme chauffress. Det ska vara någonting emellan. Och vad det är lite oklart. Men det ska vi nog reda ut. Det ska vi nog reda ut. Lite rör. Men nu vet vi dimension och vi vet... Ja. Den här passar perfekt på väggen. Ja, den gör den. Den är lagom stor. Nå. Det vi har linat upp med här. Det är en sån här kille. En korvtorn. Man kan också ha om man ska pierca sig. Vi har en till här. Han, det är ju han, rikemannen. Han har ju naturligtvis en fluk. Vi andra fattigrumpor, vi får ju nöja oss med biltemassa. Jag har också köpt en... Den här innehåller temperaturmätare. Det tror jag faktiskt inte. Nej, tvärtom. Den gör det. Min gör det. Men jag menar också. Ja. Ah, ja. Grejen är att jag tänker inte köpa en sån här dyr maskin, för jag vet inte vad det är den läser. Ja, det står 25, men 25 watt. Så det är jag inte så stor bekänd av det. Vi har en temperaturmätare modell Deluxe som vi ska mäta temperatur med. Vi har en röst decibelmätare. Decibelkille. Säg någonting, Emil. Ja, vad roligt att vara här. 73 kilo. Kolla, jag är helt uppe på 70. Ja, du tar ju ett så hemskt. Ja, jag ligger 3 kilo framför dig. Ja. Men det är bara för att du har en sån här bättre än mig, så får du ha en sån här bättre. Ja, precis. Vi ska mäta på avgaserna. Hur mycket de låter. Och du hade också tagit med någon rolig grej, tyckte du sa. Vad var det för något? Vindmätare? Ja, vindmätare har jag med i bilen. Så kan man ha den till något? Ja, man kan mäta vind förstås. Ja, vind kan vi mäta. Ja, men vi kan ju faktiskt mäta hur mycket de blåser. Det är rätt mycket. Mm. Jag har haft lite, den har gått perfekt i veckan. Ja. Men jag har haft lite knas med att när jag har ställt ner den på 18 grader så har han inte sänkt nivån utan han står för full skruv. Okej. Okay. Och sen har jag klickat runt lite på någon knapp och sen har han gått ner. Nej. Det är den där bruksanvisningen. Ja. Jag har faktiskt snackat med dem i Kina. Ja. Och klagat över den där bruksanvisningen. Ja. Och de är med på det. Mm. För det är ju inte jag den enda som har gjort naturligtvis. Nej, det är nog rätt många. Men jag sa det till dem, det är ju inte så svårt. Kinesiska så ber du någon som kan engelska översätta från kinesiska till engelska och skriva det på en engelsk maskin. Ja. Hur svårt kan det vara? Nej. Jag kan skriva på svenska till om ni vill. Ja. Och danska. Aha. Nej. Ja. Nå. Här har vi en batterimätare. Den behöver vi inte. Vi behöver... Nej, vad är det vi behöver? Jo! Vi behöver mäta! Vi ska mäta batteriets kondition. Ja, konditionen på batteriet vill vi veta och den vet jag redan. Mm. För det är det batteriet som satt i min Volvo innan. Det ligger på 780 eller någonstans i hälsa. Och... Ursäkta. Och, det är något... och spänningen är full. Ja. Ja. Men vi mäter på det i alla fall. Sen har vi satt upp en tavla där inne så vi kan skriva mätresultaten och sånt. Vi får se vad det ska leda till. Utkomsten av detta ska bli... Vad? Ska du bara säga det? Ja, men det är ju för att vi ska kunna se hur mycket ström tar vi när vi kör med den. Ja. Vilken värme får vi. Ja. Och så då, hur lång tid det tar att värma typ 5 grader eller någonting i... Ja. Utrymmet här. Ja. Och just nu står vi och fryser. Ja, det är ju inte jättevarmt. Han har ju snålat lite på värmen. Han har inte snålat, han har sett fram i tiden. För värmen har stått på med luftvärmepumpen hela natten. Det var varmt och gott. Man kom ut i morse och kom och tänkte på det. Det är dumt att det är varmt här nu när vi ska spela i den här filmen. Nej, nu snackar vi för mycket igen. Nu börjar vi mäta och så får vi se vad vi kommer fram till. Ja. Slutmålet är ju, bara för att avsluta den. Vi ska... veta vad effekten är på det här eller på den här fina maskinen. Hur mycket bränsle drar den och allt det där. Ja. Så att, det är det. Så att, nu sätter vi igång. Du gör det. Ja. Okej, ska vi mäta på den då? Ja, vi mäter batteriet. Gör du det?
Så skriver jag på tavlan. Ja. Ska vi se. Där var den, ja. Vi ska ha spänningen på varandra. Spänningen. Och den är? 12,37. 12,37. Yes. Ska vi mäta tillståndet med? Ja, det man mäter, bara för den som inte vet. Det vi mäter nu var ju spänningen. Men man kan också mäta hur mycket liv det är, alltså hur mycket av kapaciteten från original finns kvar i batteriet. Och så ställer man in den med en sån där bunka. Den har jag visat förut. Finns på Prylteknik. Finns en rabattkod under filmen. Yes! Hälsa. Hälsa 77%. 77%. Laddning 62%. 62. Jag har lite problem med att hålla armen uppe där. Jag har fortfarande. Men det är ju inte så ont länge. Ja, ja, okej. Okay. Good battery. Good battery, ja. Det är det som satt i Volvo. Ja. Så köpte jag ett nytt och så. Så låg det också på 80. Det var lite besvikelse alltså. Okej, okay. Tempen har vi. Frågan är. Egentligen är det inte så jätteviktigt hur mycket det laddar för 62% lär ju räcka. Ja, det... För det här testet vi ska köra ja. Nu. Ja. Okej, okay, men det är väl inte så mycket mer ord om utan vi sätter igång den. Vi sätter i säkringen. Och klockan är 3:15. Ja. Och här är 26 grader. Nej, det får jag inte. Den är överst. Och det 12 var det då? 12,6. 12,7. 12,7 var det. 12,7 grader och 15. Den är 15 och 12. Ja. Men vi ska spela in det här på danska också. Vi ska ta danska med. Så att vi tar och... Sammanfattar, strax. När vi sätter igång den. Så Jimmy, nu drar vi igång den här. Nu har vi alla värdena. Ska vi bara springa igenom dem? Ja, vi springer igenom dem. Ja. Där ska vi se. Ser man? Temperatur är 15,5. Nej, temperaturen är 12,7. Ja just det är klockan. Klockan är 14:15. Nu är den faktiskt 16 över. Spänningen på batteriet var 12,37 volt. Yes. Hälsan var 78%. Ja. Och laddningsgraden var 62%. Det var 77 innan, det är därför vi har kluddat lite. Ja, vi kluddar lite. Men den var 78 nu när vi testar på danska. Ja. Så att, låt oss sätta igång maskineriet. Sätta igång den. Nu har vi satt igång den där. Den har precis satt igång den här startup procedure. Ja, den låser ju rent i brännkammaren och ja. Ja. Vad är det som händer? The same procedure, same yes, det är gott. Vi har satt den på 35 grader, vilket är full speta. Det är full speta. Klockan har hunnit bli 15:18. Nu ska jag sluta tjata om klockan. Så är det. Men det var ju kul att se hur fort vi kan komma från 12,7. 12,7 till 20. 20 grader. Ja. Vi siktar på 20. Ja. Och så mäter vi hur många kvadrat vi har här. Ja, för det har vi glömt. Ja. På svenska i alla fall. Japp, det gör vi. Med. Nu har det gått 7 minuter. Yes. 7 minuter har det gått och... Värmen har gått upp till 17,2. Och hur mycket ampere slinkade igenom den där plusgaven? 3,37 ampere. Och det ska vi omregna till watt. Ja, men det gör vi off camera för det, jag tror det låter mycket för folk det här. Ja, jag tror det låter mycket annat. Ja. Okej, okay, men då räknar vi på det och så skriver vi upp det på tavlan. Ja. Nu går den ju på max. Den går på max, ja. Svenska. Okej, okay, vi har alltså 3,37 ampere. Ja. Vad blir det i watt? Då räknar vi 3,37 gånger 12. 3,37 gånger
37,37 gånger 37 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 gånger 41,68 watt. Ja. Okej, och den passar på riktigt ordentligt. Nu har det gått... Nu kör den ju full speed med. Nu har det gått 16 minuter. 16 minuter. Vi är uppe på 18,3. Ja. Man vann ju den här, men nu går pumpen ner lite grann. Pumpen gör färden också. Ja. Okej, men det ska vi testa att ställa ner på 20 grader sen när det är 20 grader här. Ja. Och så ska vi se hur mycket han drar. Nu ska vi mäta hur mycket den låter. Hur många decibel? Ja, hur många decibel är det? Och då kan man mäta på lite olika ställen, men en meter ifrån är ett rimligt ställe att mäta. Det står ju även närmare en meter, alltså. Nej. Men vi står ju här i alla fall, och då har vi ju... 71 decibel. 71 decibel, okej. Okay. Om du tar ner den utanför så att säga luftutsläppet, slangen. Vad säger han då? Ta lite längre bort så du inte bränner av. Vad säger han? Så det var mindre, eller förlåt, det var det danska. Okej, okay, vi tar detta på danska också. Hur varm det är utandningsluften? Och den ökar lite, men det gör inte så snabbt. Men alltså... 106 grader. 106 grader, säger du? Ja, 106 grader. Gott. Nu så har det gått. Vi fick ju göra en massa mätningar här, Jimmy och jag. Så att det har blivit över 20 grader. Det är nästan för varmt. Ja, det är varmt. Det var nästan 24, va? Jag ska säga... 22,6. 22,6? Ja. Så på en halv timme så har vi ökat 10 grader. Ja. På hur många kvadratmeter? 132. 132 kvadrat. Ja. Och då har vi ju lokalen här ute har också varmt. Den har också blivit varmare. Men inte så. Det har öppet där ju, så att det blir ju ändå... Ja. Men visst har ju inte den värmen, men alltså det är ju... Ja. Den är intressant, ja. Sen mäter vi även ute i avgasröret. Där har vi 210 grader. Och det är ju åtminstone 110 för mycket. Ja, det är ju 100 för mycket. Men du, jag har lite info som jag har tagit reda på sen förra gången. Ja. Bland annat att varje sån här pumpslag, ja, klong, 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 drar 0,02 milliliter bränsle. 0,02 milliliter. Det är alltså inte ens, om du tar en knapp nu, du vet sådana knappnål man kan sätta upp på en tavla. Så tar du huvudet av den och så halverar du den, där har du 0,02. Det heter inte en knapp, jo det heter det. Knappnål. Och den här maskinen har en funktion för att köra på hertztalet istället för att köra på temperatur. Ja. Och det är mer pålitligt för då kan du själv bestämma. Så istället för att ställa in den till 20 grader så ställer du in den till 30 pumpningar per minut. Ja. Och så, då vet du exakt vad den har. Ja. Så det är ju ganska intressant här. Mm. Nu har vi ju inte så där jättemycket nytta av alla de här värdena. Vi kan inte kan... Ja, faktiskt. Och nu tänker jag att vi ska ta... Vi tar lite nu när vi ställer ner den. Så kan vi ta lite nöjda värden och se om vattnet har ändrats. Ja. Och den har ju redan gått ner. Man hör ju nu att den väsnas inte sådär jättemycket. Ja. Det är säkert på tok för mycket för kameran ändå. Men... Ja, men alltså... Vi måste ju ha den igång. Innan var det ju en orkan. Ja. Men temperaturen faller också här borta. Ja. Och det beror ju på att väggar och allt sånt är kallt. Väggar och sånt är kallt. Okej. Yes, men då ska vi städa upp lite på tavlan här så vi får plats med fler siffror. Ja.
Nu så har vi varit hela varvet runt en gång till. Berätta Jimmy. Ja, vi mäter lite på batteriets spänning. Det har gått ner lite grann så nu är det 12,18. Så mäter vi hur mycket ampere han tog nu. Och nu går den på låg. Väldigt låg effekt. Jag tror han ligger på 60 pulser. Ligger på 60 pulser? Nej, men jag tycker jag hör det på ljudet. Det låter lite som en sekund med varje. Eller det låter som min pacemaker. Som jag inte har. Men, som är... men i alla fall, den ligger på 0,62 ampere. Och det blir 7,55. Ja. Vi mätade temperaturen i röret här. Den är 55 grader. Nej, inte temperaturen. Nej, decibellen menar jag. Ja. En meter ifrån. Ja. Det var 55. Och ute vågasröret, men ja, 20-30 centimeter från, var den 64. Ja. Så den har också gått ner. Ja. Och sen mäter vi då temperaturen i röret här precis. Och det är 88 grader. Det är fortfarande ganska varmt. Det är väldigt varmt. Och avgåstemperaturen var 129 grader. Ja, och det beror ju på att han bränner av mindre diesel nu. Han bränner mycket mindre diesel nu, så han behöver inte flåsa ut en massa heller. Nej. Men fortfarande är det lite grader vi kan sno där. Ja, det är det. Och så fort jag får ner det här lackeringsbåset, ja, så ska den ju värma hela garaget. Ja, ska den värma hela garaget. Ja, men jag undrar, jag är snart lite inne på att vi kanske ska flytta den ut. Alltså. Ja, ja. Jag tycker den låter för mycket. Alltså, ja, det stör mig. Alltså pumpen, det är det som är mest störande där. Ja. Och sen ska man inte, om ni har köpt en sån här, jag har ju fixat ett bra pris på en sån här via dem på Weber. Och om ni köper en sån här och sätter upp den, och den luktar konstigt, så gör den det. Den luktade, alltså de första två dagarna så trodde jag liksom att jag vet inte vad då. Nej, men allting är rent nytt och liksom, ja, allting ska ju brännas. Ja. Alltså, aluminium, men den är ju en maskinkör, så ja, kan vara lite skärvätskor och sånt. Ja. Jag har köpt en varnare, en kolmonoxidvarnare, ja, som ska sitta i taket här inne. Ja. För att jag vill ha koll på sånt där jag trillar upp in. Ja. Ja, det är ju för sent att man glömde. Det strunt i det. Vi hoppar över i det här. Men vad ska vi använda det här till då? Ja, det får vi fundera lite på. Ja, men nu vet vi ju lite liksom att full effekt 41,68 watt. Låg effekt 7,55 watt. Så nu kan man liksom tänka sig lite här, om man bara vill köra på låg effekt. Så kan man ju säga att den drar 8 watt. Mm. Och då kan man räkna om det liksom, ja, men då räcker ju batteriet x antal timmar utan att ladda det. Ja, också. Men här finns ju en aspekt, här finns ju en parameter till. Och det är ju att den drar ju diesel med. Ja. Men om den går i 60 hertz. Precis. Det låter ungefär som en säck, va? Gör det inte det? Lite snabb. Lite snabbare än en gång i sekunden. Ska vi säga ja, det? Ja. Lite snabbare. Ja, lite snabbare. Men då tar jag hans kör på 65-70. 65-70 hertz. Och ställer vi in den så att vi tvingar den till att köra på 60. Ja. Så vet vi ju vad den tar. Då är det 60 gånger 0,02 milliliter. Det är ingenting. Nej. Det är ingenting. Alltså det är 60 stycken halva knappnålshuvuden. Det är inte mycket. Nej. Så att, nej, det är spännande. Men vi tar och suddar rent tavlan här så konkluderar vi lite på detta. Ja. Nu så Jimmy. Ja. Nu har vi skrivit, jag hoppas du kan läsa mina kråkfötter. Ja. Ska vi förklara för folk vad det här handlar om? Ja, men det kan vi göra. Mm. Ja, innan vi säger något om det, så är det bara så här, nu har vi stängt av maskinen. Ja. Men innan vi stängde av den så slog vi över den på manuellt. Manuellt, ja. Och för den som undrar, det är OK-knappen och pilhöga samtidigt. Tills man kommer till hertz och så fortsätter man bara trycka på pil höger så ökar den eller minskar. Ja. Hur minskar den? På vänster, pil vänster. Pil vänster, okej. Okay. Ja. Ish. Jag kommer att göra en liten manual för att... Du gillar den kinesiska så mycket. Ja, men jag kommer att göra en liten manual så folk vet vad det här, för det här är helt knas alltså. Ja, det är mycket sånt här som, alltså... Jag har tittat i manualen, va? Jag kan ju säga att jag förstår inte dem. Nej, det gör inte jag heller. Nej. Så att, ja, för du har ju fått en egen sån här brännare. Ja, jag tackar så hemskt mycket. Det kom i posten. Ja, precis.
Jag beställde den från Kina. Och för den kom inte från Kina, den kom från Frankrike. Ja, ja. Så det skickas ju inom EU. Inom EU, ja. Så att, för det kom helt löst på telefonen att man hade en import. Jag tyckte att det var det minsta jag kunde göra för dig, Jimmy. Ja, jag tackar. Ja, nej, det var ingenting du har ställt upp här. Det har varit, det var roligt. Och ja, strutsar, nu kör vi. 0,02. Det är alltså milliliter, och det är hur mycket, tar du förklaringen, för du gör det snabbare än jag blir så långrandig. Ja, alltså det är den här pumpen, den pumpar ju. Det är en slagpump, och den ger 0,02 milliliter per slag. Och då har vi då, den minsta slagmängden vi kan ställa, det är 1,7 hertz. Alltså 1,7 pulser per sekund. Notera sekund. Ja. Det är per sekund. Och då tar vi då det där. Gångar vi 0,02 gånger 1,7. Så får vi fram hur många milliliter vi förbrukar var sekund. Sen gångar vi då med 60. För att få fram det per minut. Och sen gångar vi ytterligare den summan. Där har han glömt ett litet gångertecken. Ja, förlåt. Gånger 60. Gånger 60 för att få fram vad den tar per timme. Det här kan man sätta upp i Excel. Ska vi skriva det i klarspråk? Om du bara skriver bränsle, vad ska vi skriva? Det är ju milliliter här. Ja, milliliter. Milliliter. Och det är ju... hertz. Eller puls. Det är lättare att förstå kanske. Och sen är det minuter. Sen är det min. Och sen är det ju timmar. Ja. Så milliliterna, vilket alltid är 0,02. Det är 0,02. För pumpen kan inte slå mer. Ja. Så och det spelar ingen roll om man har 3 kilowatt eller 5 kilowatt. Det är samma pump. Det är samma pump. Spelar ingen roll. Så att den gör 0,02 milliliter per slag. Ja. Och då gör man 1,7 slag per sekund. Och så gångar vi den med 60, och sen gångar vi den summan med 60. Yes. Så får vi fram förbrukningen som är... Ja, vad kommer vi fram till? 122,4. 122,4 milliliter per timme. Per timme, notera. Ja. Det är 1,2 deciliter. Ja, det gör ju 100 milliliter på en deciliter, va? Du och jag, vi må vara i här, men det är ju inte studentmössan som trycker på det. Milliliter, centiliter, deciliter. Ja, för du går ju från milliliter till centiliter. Ja. Och sen går du till deciliter. Till deciliter. Och sen så går du till liter. Till liter, ja. Så det måste ju vara 1,2 deciliter. Ja. Ja, strunt samma, ni fattar. Ja, det är ni får mycket. Själv räkna. Ja, det är inte men det här, det har man väl fram till, för nu vet vi hur mycket den drar. Ja. Skulle vi kunna få den till att... Ja, vad kan vi egentligen få den till? Ja, men nu vet vi att vi får ju ungefär 80 grader utifrån luften här. Vi har 130 grader ut. När den går på det lägsta. På det lägsta. För detta är den lägsta. Ja. Och sen kan du öka den upp till 5,5 slag per sekund. Ja. Och då är det ju bara till att räkna själv. Alltså 0,02 gånger 5,5. Ja. Och så bara fortsätta. Så får man ju fram vad man får på högeffekten. Ja. Men det här borde vi kunna omsätta till... Så vi kan ju omsätta kilowatt. Det här till kilowatt på något vis. Ja, det tar vi reda på. Vi återkommer med den formen alldeles strax. För vi måste bara ta det här på danska också, annars blir det otroligt långrandigt. Vi håller på att spela in både på danska och svenska. Det är därför vi fumlar lite här. Ja. Så att, mot alla förtret som finns. Ja, precis. Ja. Vi är tillbaka alldeles strax. Nå. Jimmy Holtham, vi försökte räkna på det här, men... Här finns ju två olika sätt att se det på. För det finns ju en teoretisk effekt. Därför diesel har ju en effekt på, vad är det, 9,56 tror jag det är.
kilowatt per liter. Så om man har en perfekt förbränning så kan man kräma ut 9,6 kilowatt. Häng inte upp mig på det, men jag är nästan säker. Vi vet ju hur mycket watt vi har dratt i förhållande till amperen som vi räknar om till watt och så vidare. Så att det borde vara relativt enkelt att få en teoretisk förbrukning, eller effekt, förlåt, av det här. Men det finns också en icke-teoretisk, alltså en praktisk eller faktisk verklighet. Därför dimension på slangar, längd, area, böj och allt sånt här, det spelar in på effekten. Så att det som rent praktiskt kommer ut på riktigt, vad är det för effekter? Och det har jag inte riktigt gärna till att räkna ut. Och det hade Jimmy tyvärr inte heller. Men Anders, på Anderses förråd, han har lovat att titta på det för mig. Och han har en kompis, eller en systerdotter eller någonting, som heter Frida, som är ett S på matte. Så att vi ska försöka räkna ut. Jag har skickat så mycket data jag bara kan om maskinen och alla mätfakta. Och så får vi se om vi kan få fram någonting, men det blir inte i denna filmen. Men basically så kan man säga så här, för det är egentligen det som är intressant. Om du kör den här en timma, så drar den 1,22 deciliter diesel. Det betyder att på 10 timmar så drar den 12,2 deciliter. 1,2 liter, ja. Whatever. Nu ska jag nog fel i alla fall. Ni fattar. Det är inte mycket. 1,2 deciliter på en timme för att hålla det på 20 grader här inne. Faktiskt 23 eller vad det nu var vi kom fram till. Så att, tyvärr har jag inte mer bättre uträkningar på det här. Men det är säkert någon där ute som kan. Det vet inte jag. Den är effektiv den där. Tusen tack till Jimmy för hjälpen. Han är hemma och sätter upp sin egen. Tusen tack till Anders som har lovat att kolla på det här. Och tusen tack till mig som har fått prata både danska och svenska. Jag vet inte hur länge. Helt sluta uppe i det där lilla. No. Det är gott. Det var allt för denna gången. Nästa gång vi tittar på... Kolla. Nästa gång vi ska jobba med den här så ska vi sätta upp elementet. Och koppla in någon form av värme. Värmeväxlar med expansionskärl och allt möjligt för dig. Tror jag. Vi ses då. Ha det gott.